Oh, it did throw up. Wayne Fish did, huh? Det är så lite lite. Romansgata 49. Gammal hästkorg. Med lite nyare knappar från ASEA. Vi ska hålla in något. Nu kommer det bli räck. Silas. Är det stopp där? Ja. Hej då. Ja, det är ju så. Exakt. Jag klämde mig där. Smart. Strömgrimmar. Tryck på stopp. Jag sa stopp. Good boy. Den där plåten var lös.